jury vi har här i Stockholm nu. Och glada talanger. Hallå, hallå. Tjena. Vad ska ni göra? Vi ska dansa. Vi ska dansa, vad trevligt. Varsågod och sätt igång. Säg mig var ett våren vännen, säg du ett våren vännen, undan och skräck jag känner var, var, var. Ja. I said what, what, in the butt, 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 you wanna do in my butt, in my butt, you wanna do in my butt, in my butt, you wanna do in my butt, in my butt, let's do in the butt. Okay. Sig naken och hoppa ner i baken och sa Mera! Snyggt jobbat! Charlotte är så glad! Men det här gjorde ni väldigt, väldigt roligt. Nej, det var bra. Man kan diskutera om det är talang eller inte. Alltså publiken skriker en gång till och jag förstår inte riktigt varför. Men det är ju otroligt kul att ni vågar och bjuder på er så mycket. Det är helt vi vill inte prata om det så mycket. Vi röstar direkt här. Tack så mycket! Verkligen fantastiskt. Ni förstår att ni har varit nakna nu inför halva Sveriges befolkning. Ja, det känns fint. Jag vet inte vad jag ska säga. Marco, har du något att tillägga? Det var jättekul. Precis på slutet. Vart har ni haft händerna förresten? Ja.